Mitt i klaran icke våra kloster, högste chefen heter Paternoster. Alla livets fröjder vi en neka oss, vi vill bara leva för att späka oss. När vi vandrar hem på klara porra, vattnas till våra munnar torra. Och när vi har varit på porrklubb någon kväll, och vi återsitter i vår trånga cell, då tar vi taget fortan på, då tar vi taget fortan på. Att man vill synda då och då, det kan ju vara en förstå. Kvällen den är ful och grå, en där på en gässa och trikå. Då är det skönt, då kommer taget fortan på. Biskopsströmmar sex är svårt att finna, varför präster inte på var kvinna? Skillnaden är inte stor så att det stör, och dessutom hänger prästens kappa för. Saken spret åt Lerio för glittran, ärkebiskop Sundby tappar mitran. Mässan måste hållas på ett högre plan, själva tycker vi det börjar likna på. Så det kan bli.